Ett annat sätt att undersöka behoven är ju att observera. Och observation gör man genom att man är egentligen en fluga på väggen, kan man säga. Man tar ett steg bakåt från händelserna eller från miljön och försöker ta in med alla sinnen vad det är som händer. Resultatet, ja, det är just det att du ser vad människor faktiskt gör och inte vad de säger att de gör. Och det är fördelen med det också. Och är det så att det händer någonting spännande som man inte riktigt förstår varför det händer, ja, men då kan man gå in och interagera med personen som gör det och be hen att visa varför du gör det eller hur gör du då. En annan typ av observation är ju skuggning, för att försöka förstå vad användaren eller vem man nu skuggar, hur den gör när den rör sig i miljön, på jobbet, i vardagen. Och resultatet blir att man får en empati för den personen man följer och förståelse för dess vardag eller jobb eller situation. Observationer och skuggning, så skulle jag säga rent konkret att man tar med sig liksom, ja, men kamera eller film och kanske block och penna för att få med det. Rent mindsetet, det måste man ju också ha med, och då ska man försöka att vara så blank som möjligt. Vi har våra föreställningar och vi tror vi vet, men skjut bort det och tänk liksom som ett tomt blad. Vad är det som händer?